Hej Marcus! Hej Fredrik! Då är vi här igen och det var ju förra året vi syntes ungefär vid samma tid. Och då tänkte jag bara säga, vem är du Marcus? Ja, men vem är jag? Jag heter Marcus då, Kindahl, och jobbar på Kalmar kommun på serviceförvaltningen och har rollen som digitaliseringsledare. Så jag håller samman våra förbättrings- och innovationsarbete kan man väl säga hos oss. Och då kan vi väl bara prata lite övergripande om liksom vad är det vi gör här och nu liksom. Och det är lite någonting jag skulle säga, det att det här är någonting som ger ett otroligt värde för bägge oss, organisationer och studenter. Ja, men absolut. Det finns, vi har gjort det här nu i ett par år tror jag. Det var när vi började lite trevande och sen har det blivit mer och mer. Vi ser ju en jättenytta för oss. Dels har vi de direkta nyttorna. Vi får faktiskt mycket hjälp och löser våra problem, en hel del problem vi har. Men vi får också indirekta nytta. Vi lär oss saker, lär oss att tänka lite utanför boxen. Få någon som kommer in och ifrågasätter lite grann på ett bra sätt. Så att, superkul har det varit och är, och verkligen stor nytta också. Precis, och det vi kommer presentera idag lite, eller det framförallt du kommer presentera, blir ju då projektförslag från Kalmar kommun då. Och då representerar ju du Kalmar kommun i det här fallet då, så att det är ju en stort uppdrag att representera hela kommunen här nu. Men det, Precis. Så vi kan väl också säga det att det, nu är vi några förvaltningar som är representerade på den här listan vi ska prata om, men det är fler och fler som blir intresserade, så att det växer hela tiden här och blir större. Ja, men vi kan väl göra så att vi börjar direkt med att köra igång. Jag ska bara nämna lite om själva projektet i kursen här, så då får du hänga med lite här Marcus. Och ni har på eran på vårat GitLab där ni hittar all information, så ligger det en project template där det står en del information om vad det krävs av er. Det kommer komma mer tydligare information om hur ni ska tolka det här och hur liksom vad förväntas av er vad det gäller projektet. Så jag ska inte ta upp för mycket tid om det, men det finns ett tydligt krav ifrån kursen då om vad ni ska leverera i projektet här då, som inte Marcus egentligen är direkt insatt i då. Jag kan bara visa lite om vad som gjordes förra året. Jag kommer lägga ut de här länkarna sen, men det gjordes faktiskt en hel del olika projekt både i Kalmar och i Växjö på grundläggande programkurser. Jag tror att du kommer säkert prata om den här grillplats-ify som ändå faktiskt fick en bra spridning. Det finns en hel del projekt i alla fall då, och videos. Och sen vill jag bara nämna det också att vi har ju kört en sommarkurs under 2 år på tillämpad IoT på Linnéuniversitetet. Och det finns väldigt många otroligt intressanta och välskrivna projekt från sommarkursen. Så att det finns väldigt mycket att ta inspiration från och väldigt mycket liksom att ta avstamp ifrån vad det gäller både tekniska saker, om man nu vill ha en guide eller hjälp eller så är det faktiskt väldigt mycket som är beskrivet i de här projektbeskrivningarna. Jag vill bara lämna det där, vi kommer hinna prata mer om de här bitarna sen, vi ska inte ta upp för mycket tid härifrån från Marcus presentation, och den kommer ju här nu då. Så Marcus. Ja, men tack Fredrik. Ja, men absolut. Jag tänkte bara börja nämna väldigt kort lite det vi har varit inne på, både jag och Fredrik här. Vi har ett stort behov av att få hjälp och stöd med vårt innovationsarbete. Allt vi gör ska ju vara till nytta för våra medarbetare och våra medborgare. Och här möts ju då vi, precis som Fredrik sa, att ni har ett behov av att hitta lite riktiga projekt och göra saker på riktigt. Så att, här matchar vi verkligen varandra. Och det har vi ju, har vi ju sett ett jättestort värde faktiskt, att som student inte jobba bara med, om man säger så, en teoretisk labbuppgift som är konstruerad för att man ska lära sig någonting. Det kan vara bra i vissa sammanhang för att lära sig grunderna, men att faktiskt jobba med någonting som på riktigt gör skillnad. Och också samhällsnytta, hållbarhet och hela den biten och vara nära behovet.
den gör det lite roligare. Absolut, absolut. Ja. Och det är jättekul för oss också. Ja. Kan vi titta lite på vad det är, vad finns då på den här listan om vi går vidare? Det finns massa saker. Jag har bara tagit några bilder. Om vi börjar längst upp till vänster så ser ni det en bild från stationen i Kalmar. Och det ser ni att det står ett träd som lutar lite grann. Det här är en utmaning vi har. Vi har extremt mycket träd och en del är väldigt känsliga. En del är väldigt sällsynta och de är väldigt rädda om. Så kan vi få någon form av teknisk hjälp för att se så att träden står som de ska? Jätteintressant. Vi har på mitten där uppe har vi kastade livbojar. Tyvärr är det så att vi har livbojar försvinner. Dels försvinner de från plats och de kastas i vattnet. Kan vi få någon form av teknisk hjälp för att se när de sätter varna, när de försvinner direkt? Det hade varit till stor nytta till oss. Idag sköter vi detta manuellt. Det åker ut medarbetare och checkar av på listor då, så ses att de är på plats. Gatubelysning, en annan jättestor fråga vi har. Det är en trygghetsfråga och en säkerhetsfråga. Idag kostar det ganska mycket och det är en ganska stor apparat att få det här att fungera. Mycket görs manuellt. Skulle vi kunna få en indikation, till exempel, när en gatubelysning går sönder? Skulle vi kunna få någon form av teknik som gör att de tänds och släcks eller har olika ljusstyrka beroende på om det finns närvaro eller inte? Vi tittar också, om ni ser på bilden i mitten här, det har ju varit idag ett bra exempel när man skulle till jobbet på morgonen. Det var extremt halt på vissa platser och vissa platser var det blött. Kan vi på något sätt mäta det här på ett bättre sätt än vad vi gör idag med någon modern teknik? Inte minst för liksom ur medborgarperspektiv, det är till nytta för oss också, men det kan vara bra för mig när jag ska cykla till jobbet eller ta bilen till jobbet och veta hur jag ska göra på bästa sätt. Ja. Ja, och man nämner också där med alla de här projekten är ju att vi, i och med att vi är nu den introducerande projektkurs och sånt då, så är det ju, det här blir ju som ett experimentlabb både för oss och för kommunen här nu. Så att när vi säger då att, alltså det blir ju egentligen första biten för att initiera och testa tekniken då. Och det är ju det som gör att det går att göra många saker som redan är gjorda. För vi hade ju en del projekt som landade in inom en viss av de här. Jag tror livbojar hade vi ett projekt till exempel förra året i Växjö på till exempel. Men det kan vara viktigt liksom för er som lyssnar på det här nu att inte tänka att ja, men det är nog upptaget för det är redan gjort. Det är sannolikt så att ni kan göra det på ett lite annorlunda sätt eller att applicera eller kanske ta rygg på det som redan är gjort och försöka förbättra det, ta det till nästa steg. Så det finns ju många vägar, ja, att göra det på. Absolut, och det är inte fel att göra på liknande sätt som någon annan har gjort innan heller för att verifiera att det är en teknik som håller. Så att det finns många möjligheter här. Jag kan ju nämna några saker till. Bevattning är ju en viktig sak. Idag vattnar vi med dricksvatten. Det är extremt viktigt att vi börjar fundera på hur vi gör det och i vilken volym vi gör det. Våra badplatser och våra offentliga platser har varit i fokus väldigt mycket senaste året i och med corona. Men det är klart att det är bra för oss att veta hur många personer är på våra badplatser till exempel. För att veta hur mycket vi ska städa och vilken typ av bemanning vi behöver ha. Snödjupet vet jag inte hur aktuellt det är i den här delen av landet. Men när det väl kommer mycket snö så ställer det till det för många av våra verksamheter. Exempelvis så är vi uppe på snön och på taken och skottar snö. Och det kan vara skönt att veta, behöver vi gå upp överhuvudtaget och när behöver vi göra det? En volymmätning av snön, till exempel. Du kan bläddra där, Fredrik. Sen har vi har ju flera olika verksamheter då. Nu representerar jag ju hela kommunen. Det finns saker som min förvaltning kanske inte jobbar med, men som kommunen jobbar med. Luftkvalitet är ju en sån sak i lite olika sammanhang. Vi ser ju att stadsluft inte alltid är optimal. Det behöver vi bli bättre på att mäta. Vi behöver också bli bättre på att mäta vilka typer av vad när vi eldar, vilket många som har hus gör på vintern, vad innebär det för luften?
Och för de som är kanske för unga för att komma ihåg här då, men det är ju kaminmannen som sitter där Precis. ovanför huvudet på oss här nu. Det är ju fantastisk. Precis. Ja, precis. Han är en bra representant för utsläppsdiskussionen, kan vi säga. Ja, precis. Och det är ju faktum är att vedeldning är en ganska stor källa till partiklar inom områden. Det är inte så många som kanske är medvetna om det, men alltså eldning alltså man tycker att man eldar en liten trevlig brasa hemma i ett bostadsområde eller så då. Men det kommer ofta ganska hälsovådliga partiklar från detta. Det är alltså inte speciellt bra. Och framförallt om man inte eldar rätt. Och det är otroligt många människor som inte gör det. Så är det verkligen. Så att, och desto mer hjälp vi kan få med de här sakerna, desto bättre är det. Det kan vara små steg som gör att det blir stora steg för oss. Så att, jättebra. En annan sak som också diskuteras, det är ju trafik av olika slag. Allt från parkering, hur nyttjas våra parkeringsplatser? Står man rätt tid på de här parkeringsplatserna? Vi har en hel del korttidsparkeringar inne i stan, där det är väldigt svårt att övervaka. Vi har också ganska mycket tung trafik som går ner till vår hamn i Kalmar. Det finns ganska mycket regler kring hur långa och stora de här ekipagen får vara. Det är jättesvårt för oss att kontrollera. Kalmar är ju och ska fortsätta vara en cykelstad och utvecklas som en cykelstad. Vi jobbar väldigt intensivt med det. Finns väldigt mycket intressanta data att mäta där. Hur mycket cyklas det? Vart cyklas det? När cyklas det? Kan vi dra några slutsatser av det? Sen har vi längst det där till höger ett barn som håller för öronen och det är ju ljudvolym generellt. Vi kan tänka i skolan, men vi kan också tänka i våra övriga lokaler eller i offentliga miljöer. Så att, ja, det finns massor. Vi är lite bilen där, den ska representera en icke tillåten parkering då, eller vad? Ja, men precis. Precis. Den kanske är ganska tydlig att den bilen inte riktigt står korrekt. Men det är som sagt, vi har väldigt svårt att mäta, speciellt på våra halvtimmesparkeringar. Och det är viktigt för Kalmar City och Kalmar stadskärna att det finns en ruljans på de här platserna. Så att på något sätt kunna också tydliggöra för den som parkerar hur lång tid och när det är dags att flytta på sig. Möjligtvis. Ja, Så och att där det vet jag, vi hade ju något projekt som förra året som var inne på just det området där. Och det gick väl inte så långt att det blev någonting som användes, om jag minns rätt här nu, men just det här att skapa någon sorts feedback till den som faktiskt står där. Att man ställer sig på en 30 minuters parkering och ja, det kanske börjar räkna ner från 30 minuter. Och sen blinkar den rött och börjar räkna upp på övertid då. Det blir ju ganska tydligt faktiskt. Och det skulle ju vara gissningsvis kanske inte så svårt då att göra den här lösningen för även under den här projektkursen då. Och det är också viktigt som du säger Fredrik, målet är inte att sätta dit någon utan målet är att tydliggöra och oftast visualisera. Det räcker oftast för att skapa förståelse. Så att det är jätteviktigt. Vi kan klicka vidare så får ni ett litet suddigt men ändå ett utkast utav det här är den levande idélistan som vi har tillsammans mellan då Kalmar kommun och Linnéuniversitetet. Den här fylls på och ändras titt som tätt. Så här ser den ut eller såg ut förra veckan. Det finns ganska många olika typer av projekt att välja mellan. Så att här är det får väl du fylla på Fredrik, men här är det lite, vad är intressant för mig och liksom är det någonting jag brinner för här Ja. så ta för er, tänker jag. Precis, och det är ju viktigt nu då. Först, den här listan kommer ju delas i en länk så att ni kommer inte behöva titta på den här bilden och försöka utgöra, utan vi kommer dela en länk i kursen här så ni kommer åt den här listan. Jag kan väl nämna det också, det att vi har inte Växjö kommun representerade i det här mötet nu då, men de här problemområdena är ju identiska för, jag skulle vilja tro, för de flesta kommuner i Sverige delar säkert den största delen av idéer då. Och så att det råkar vara Kalmar kommun som är representerad i den här biten då, men tänk Växjö också vill jag bara säga här, att vad det gäller den här listan. Och det är också som du sa då, att man
Välj någonting, det här är väl egentligen det viktigaste av allt sett i kursen här nu. Ta något område som ni brinner för. Är det någonting som ni tycker är extra intressant? Någonting som ni vill vara med och förändra i samhället? This is your chance. Alltså det här är verkligen en chans att göra någonting som betyder något i samhället. Alltså på riktigt i den meningen att det kommer vara en ny idé som föds eller en ny tillämpning som testas. Ja, men precis. Precis som du säger, Fredrik, vi är en kommun, men det ser ut så här i princip alla kommuner. Och vi i kommunen pratar väldigt mycket med varandra. Så att det finns idéer, jag ska visa det här lite sen, som har kommits på av studenter här som man är jätteintresserad av i fler kommuner. Så att Ja, så här, absolut. och det är också det att det kan väl vara värt att nämna då att alla de här idéerna så får man ju en kontaktperson också via Marcus. Så det är också en sån där grej att när vi initierar de här projekten så är det inte någonting som sker bara på universitetet utan det sker ju alltså det sker ju tillsammans med kommunen. Vi hade studenter förra året som var i kontakt med någon av era elektriker till exempel och flera personer på olika förvaltningar. Och det ger ju ett väldigt värde i sig då att man diskuterades olika trådlösa protokoll och Zigbee och sånt då med någon elektriker. Så jag vet att det var mycket sådär, jaha, vad är det för någonting? Och då kommer våra studenter, om man säger, in och ja, öppnar upp ögonen lite för nya vägar att tänka. Absolut. Ja, men det har varit superbra. Absolut. Du skulle kunna klicka vidare så ska jag visa på några roliga exempel eller goda exempel. Och det här är både lite större och lite mindre. Jag har bara plockat ut några sådana där godbitar ur russin ur kakan som man brukar säga. Om vi tittar upp till höger så det är, eller till vänster, förlåt, så det är ett examensarbete där vi hade en studentgrupp som tittade på hur vi bygger upp våra digitala tjänster och vilka ikoner som finns i dem. Är det verkligen, gör vi på rätt sätt? Jätteintressant. Också ett examensarbete ner till höger då, där vi tittar på den digitala transformationen, det vill säga skapar vi rätt förutsättningar för våra medarbetare att lära sig den digitala, det som kommer här nu. Hur behöver vi tänka? Vilka olika utbildnings- och utvecklingssätt behöver vi ha? Vi hade en studentgrupp som jobbade mot vårt matsvinn. Det är ju centralt idag för oss. Vi vill ju ha minimalt matsvinn, både i våra skolor och på våra äldreboenden. Så de hjälpte oss att ta fram ett utkast egentligen till hur en portal skulle kunna se ut. Där vi går ifrån att mäta och väga till att integrera, eller inte, ja, interaktivera helt enkelt mellan våra olika verksamheter. Jättekul. Och verksamheterna blev supertända på det här, så att det togs emot superbra. Och vi jobbar vidare med den här idén fortfarande. Sen har vi grillplatserna. Fredrik nämnde dem lite grann. Vi kopplade upp 4 eller 5 stycken utav våra större grillplatser i kommunen för att kunna se om de var upptagna eller inte. Det har ju varit väldigt mycket ropet nu under pandemin. Vi har haft en helt annan rörelse ute i våra skogar och på våra vandringsspår. Också ett jättekul projekt som vi tog vidare. Det började som ett litet projekt. Det kanske du kan utveckla också, Fredrik. Så valde vi att gå vidare med de här studenterna. Ja, och det är väl mig veterligen så startades det väl också ett företag och de har väl gått. Ja, de har gått vidare. Jag vet exakt inte hur långt de står precis idag då, men det är ändå. Jag tycker detta är ett jättebra exempel på saker som händer där man börjar öppna upp de här kontaktytorna. Det är väl lite det som vi försöker åstadkomma här är att allt ifrån ett lutande träd. Jag tycker alltid det är roligt att prata om lutande träd för att jag har aldrig hört den där idén någon annanstans ifrån än just från kommunen. Men uppenbarligen är det ju ett behov. Och det är ju det IoT mycket handlar om, är ju att koppla de här. Okej, vi har tekniska lösningar som kan mäta lutande träd, ja. Men det är inte så lätt att komma på den där idén om man inte jobbar med träd. Och de som jobbar med träd, de tänker antagligen inte IoT. Och det är väl det värdet, tror jag, det är väl egentligen det största värdet då. Grillplatsen är ju en sån grej. Att det här var ju ett behov som uppkom ifrån en idé att, ja men vänta här nu, grillplatsen är upptagen. Ja, det hade ju varit lite kul om vi hade sluppit bära alla grejerna till denna grillplatsen. Jättesmart.
Absolut. Och det lever fortfarande det projektet. Mm. Studenterna jobbar fortfarande med de här sensorerna och vidareutvecklar dem. Så att det är superkul. Har faktiskt en bild till där med ett gott exempel på något som började i väldigt liten skala. Det handlar om bevattning. Det var också ett litet projekt som blev ett examensarbete och som nu är en enskild firma. Det är en student då som har byggt ihop en sensor som mäter hur fuktigt det är i jorden. För att vi ska veta, ska vi vattna eller ska vi inte vattna? Behöver vi åka till platsen och vattna? Vi är stora kommuner ytmässigt, så vi vill minska våra transporter och vi vill inte vattna i onödan. Det här pågår, jag ska träffa den här studenten nu nästa vecka tror jag. Han är numera inte student utan numera har han en eget företag. Så det här är en produkt vi vill köpa utav honom. Så det är superkul och också till stor nytta för vår verksamhet. Där vi numera har en av våra otroligt duktiga traktorförare som jobbar, har fått en del av sin tjänst för att jobba med de här frågorna. Och det är ju egentligen tack vare det här samarbetet. Det hade inte hänt annars. Så att, ja, ett kul exempel. Mm. Ja, precis. Och det här är ju också, det är ju egentligen att det här börjar ju med en idé och en tillämpning som görs inom de här kurserna vi gör då. Så att det är kul att kunna visa på de här grejerna. Och jag vill bara säga det att ni som tittar på det här, gå också in och titta på de här goda exemplen. Alla har ju inte blivit ett företag och alla har ju inte, man säger, gått vidare med någonting. Men det arbetet som är nedlagt i de här, de är ju väl dokumenterade i form av de här projektarbetena då som har publicerats. Det finns också många roliga videofilmer på projekten när de presenterar detta. Så att ta chansen nu och välj någonting som, ja men det här är ett område som skulle vilja titta på. Och bara för någon har hållit på med bevattning innan skulle jag säga det att det är inte upptaget utan det går nog att göra detta på många olika nya sätt, kanske bättre eller kanske lite annorlunda eller att man tittar på det från en annan vinkel då. Och precis som du säger Fredrik, målet behöver inte vara att det ska bli den perfekta lösningen utan det kan vara att vi får upp ögonen för att tänka, aha, så här kan vi tänka eller aha, så här ska vi inte tänka. Det är lika värdefullt det. Så att, jätteviktigt också att ha med sig. Mm. Ja. Vi tar den sista sliden här. Det är ditt namn. Ja, men det är mitt namn och mina kontaktuppgifter. Ja. Har man frågor så bara hör av er. Ni kommer få mina kontaktuppgifter tror jag ändå via den här länken i listan, men man får jättegärna höra av sig till mig i alla fall om man har frågor, funderingar eller idéer. Så att var inte blyga. Mm. Men då är vi ju framme vid slutet på den här projektintroduceringen från Kalmar kommun då. Och vi kommer vara fler. Du är inte ensam i den här kursen, Marcus, nu som projekt, om man säger så, som behovsägare, utan vi har faktiskt åtminstone ett annat, om man säger så, en mottagare av projekt det här året. Så vi får ju se om det sprider sig och vi kanske kan ha en större grej. Så att det kommer bli, ni kommer få slåss om studenterna här nu, men det är väl det vi vill också, att det ska verkligen vara många olika intressanta saker för er som studenter att kunna förkovra er inom då. Absolut, absolut. Som sagt, vi är tacksamma för allt. Det behöver inte vara lyckade projekt. Det kan vara vad som än har gjorts, det ska vi också säga, så har det varit till fördel för oss. Så att det är verkligen kul också. Mm. Ja. Och vi hade ju bland annat, du nämnde det här med luftkvalitet och sånt då. Jag vill minnas att vi hade ett skolprojekt till exempel förra året där det var luftkvalitet och CO2-mätning inne i klassrum till exempel. Och det går att göra igen och det går att göra på ett annorlunda sätt. Så det är många saker som man tänker att, jag vill bara lämna det vidare här då, att ingenting är upptaget utan allting går att välja. Och att allting går, och då väljer man någonting som redan precis är gjort då, så kan man förstås inte kopiera det av, utan då behöver man ju lägga till någon liten verkanshöjd på det utifrån det som är gjort innan, alternativt att man väljer att göra det från en annan vinkel då. Men det är ändå så här att välj ett område som ni själva tycker är så här, ja men det här är spännande. Om vi tar till exempel badvattentemperaturer, det är typ en sån här grej som ofta pratas om.
vet inte om det är med på er lista i och med att det redan är gjort. Där. Nej, det står inte med på listan, men Nej. det betyder inte att man inte kan göra det i alla fall. Nej, precis. Och då kan det ju vara ganska bra att man får kommunen, som man säger så, godkännande för att faktiskt gå ut och göra saker i kommunen. För att gå ut och plocka med utrustning och sätta upp en sensor eller bygga någonting i en offentlig lokal eller ute i en park eller någonting sånt, då är det ganska bra att man har kommunen i ryggen och att det här är liksom under en, ja, att det är okej att göra det då liksom. Och detta är ju, det är lite det samarbetet handlar om här nu, att vi vinner bägge två på att öppna upp hela vårt samhälle till en plattform för experiment och test. Precis. Ja, men precis. Helt rätt. Men då tackar jag så mycket för den här stunden, Marcus. Och sen så kommer vi sprida alla kontaktuppgifter, listor och sånt i kursen. Perfekt. Ja, du kommer säkert höra av många studenter här nu de Ja, kommande men veckorna. det är superkul att bara höra av er. Jättekul.